Ja, mycket kan hända. Nästa vecka klockan 19.30 ser du sista delen av 4 filtar och en flaska. Nu hoppas jag att ni har bullat upp med både det ena och det andra. Godis och kanske något gott att dricka. Vi ska bege oss till Bryssel och årets upplaga av Eurovisionsschlagerfestivalen. Nya uppgifter från kontrollrummet från högsta kanalledningen. Melodifestivalen utgår och istället visar vi ett avsnitt av Asfalt Motormagasin som ikväll tittar närmare på Volvo 480. Varsågoda. Håll med om att den är lite konstig. 1987 stod den i Volvos hallar bredvid 240 och 740 som en gycklare på Konsum. Här hade sågen satts i klossen och kvar var en spännande triangel med pop-up-strålkastare, 4 sportstolar och spännande elektronik. Volvo 480 skulle attrahera en ny målgrupp, en yngre publik som hade en bit kvar till det där vedklyvsflyttandet med släpvagn. Vi tycker att modellen förtjänar att lyftas fram av flera anledningar. Den är fräsig som få, den kan handlas för kaffepengar och den är snart gammal nog att klassas som veteranbil. Alla de fel och brister som 480 drogs med när den var ny, de är lättare att hantera om man betraktar bilen med entusiastglasögonen på. När den inte måste ta dig till jobbet med minutprecision eller frakta ungarna till dagis. Det här är en turbo. 122 hästar ger den och vaga uppgifter gör gällande att Lotus hade ett finger med i spelet vad gäller chassisättningen. Lätt är den i alla fall, den väger runt tonnet. Dags att se om det finns någon spänst kvar. Jag gillar att betrakta den här bilen som en förlaga till Ferrari FF. Nu undrar du vad jag dillar om kanske, men jag ska förklara. Kolla på den från sidan. Formerna är kompakta, men det som gör den här till något annat än en Volvo i golfklassen, det är den höga midjelinjen. Eller egentligen kanske mer den låga överbyggnaden. 4 stolar, det har Ferrari FF också. Ferrarin har i och för sig en 6,3 liter stor V12 också på 660 hästar. Det har inte den här. Det är påtaglig storbilskänsla här i kupén. Sitter ganska lågt, stolarna är jättesköna, bra sidostöd utan att vara sådär, utan att nypa åt alldeles för mycket. Växellådan är lite fladdrig, den hör väl ihop med den där lite fladdriga Renault-spisen under huven. Men helhetsintrycket är väldigt bra. Lättkört, jättemysig ratt. Jag får lite Saab-vibbar av den för att den har någon dekor här nere som känns bekant från någon gammal tillbehörskatalog. Och tyst som en Tesla går den. Mer asfalt efter reklamen.
Välkommen tillbaka till Asfalt och till Stockholm där vi idag spexar med Volvos spetsigaste. Har du hört talas om projekt Galaxy? Ett mastodontprojekt som påbörjades i slutet av 70-talet och som så småningom mynnade ut i 2 vagnsfamiljer, G1 och G2. G1 blev Volvos 400-serie där den här blev först ut, eller ja, inte turbon, den kom först 1988. G2 blev långt senare 800-serien med 850 GLT som fanbärare. Utöver att locka en yngre målgrupp hade 480 i alla fall från början också en annan uppgift. Den skulle i USA balansera de större Volvo-vagnarnas bränsleförbrukningssiffror i den så kallade CAFE-beräkningen. Corporate Average Fuel Economy. Men 480 hittade aldrig till USA. Skälen som angavs var fallande dollarkurs och pressade priser på japanska bilar. Fel och brister då? Vad kan man förvänta sig som 480-ägare? Well, faktum är att det började redan vid lanseringen på Genèvesalongen. Nyfikna besökare gavs möjligheten att provsitta, klämma och känna. Utställningsbilen matades med ström så motorn som styr pop-up-lyserna gick minst sagt varm. Tänk, är inte det fräsigt med en bil vars fysiska form kan ändras genom ett knapptryck? Hur som helst, ett av lyserna gav upp, på salongen. Och där stod Volvos nya och blundade med ena ögat utan att vara det minsta flörtig. Elfel kommer och går och kommer tillbaka. Det är vindrutetorkare vars hastighet ökar med gaspådrag men som inte sjunker när du tar ner farten. Det är klockan som nollställer sig själv och det är tankluckeöppningen som strejkar emellanåt. Det kan också vara problem med hastighetsmätaren och centrallåset. Bagageluckan, helt gjord i glas och en elegant vinkning till P1800 ES sluter ogärna tätt. Men den är ju snygg att se på. Det här med turbomätare är lite trevligt. De är väl nästan som bortblåsta idag, trots att väldigt många bilar är överladdade. Tillbaka med den, säger jag. Det är kul att se var någonstans på den här tryckvågen man befinner sig. Det är inte så där så att man pressas bakåt i de här stolarna. Det hade varit roligt om Volvo hade gjort någon sån här riktigt galen version av den här. Tänk med 200 hästar eller någonting sånt. Då hade det blivit fart på fanskapet. Eller tänk lite längre innan du öppnar truten, Johan. Den där G2-plattformen, 850-bilarna, de hade ju också tvärställda motorer, men 5-cylindriga och med lite pulver. 480 tillverkades faktiskt till 1995, vilket betyder att 850 Turbo och till och med värstingversionen TFMR tillverkades samtidigt. Det kan ju vara ett mysigt vinterprojekt, va? En sån transplantation. Ser lite annorlunda ut här på insidan jämfört med många andra Volvo-bilar. Men här har jag också ett jättespännande infocenter med ett litet vred här nere. Det presenteras en massa information digitalt här på en av mätarna. Jag kan se hur mycket soppa jag har, jag kan se hur mycket soppa den förbrukar för stunden och i genomsnitt och en massa annat, lite temperaturer och sådär. Det här var ju high-tech alltså. Shit, vad shitlad man ska ha blivit 1987 när man fick se det här för första gången. Det var ju, måste ju varit rymdteknologi. En okej 480 ES kostar idag ingenting. En sån här, en turbo, kostar lite mer. Och det är lite märkligt för att det här är bilar som inte bara är jätteroliga att köra. De har ju faktiskt också en nyckelroll i märkets historia. Projekt Galaxy tog Volvo in i framtiden och sedan dess har de ju faktiskt inte blickat bakåt. Att den här då, turbon, toppversionen, är lite slö
Det är sånt man får ta. Den har jättefina vägegenskaper. Och man får väl trycka till den där Renault-spisen lite då. Ge den vad den tål. Allt som står att få. Använd det. Det här är en poppig bil som förtjänar en ny chans. Leta fram dina bästa blandband, peta ner dina Ray-Ban Wayfarer på nosen och smit iväg. Och sträck på dig. Volvos värde växer. I alla fall i det här fallet. Om ett tag i alla fall.